rösta fram Täbys stadsbyggnadspris 2022. Milstena, kvarteret Viveln, ett radhusområde i Skarpäng. Stadsradhus som svarar väl mot unga familjers önskan om ett enkelt boende. Täbys fina radhustradition har fått en modern kompis. Järnvägsparken i Roslagsnäsby. De framväxande stadskvarteren i Roslagsnäsby har redan fått sin stadspark färdigställd. Parken är omsorgsfullt planerad med höga ambitioner vad gäller material och växtlighet. Arninge resecentrum. Den 143 meter långa gångbron över E18 bildar en ny port till Täby. Ett lyckat samarbete som resulterat i en vacker och hållbar resemiljö. Dagvattendammarna i Ängsholmsparken. Dagvattendammarna är en teknisk anläggning som är genomtänkt och konstnärligt utformad och bildar ett vackert inslag i den uppskattade Ängsholmsparken. Ett bitvis innovativt sätt att fördröja och rena dagvatten från Gribilund. Läs mer och rösta på din favorit. Täby.se/stadsbyggnadspris.